I en poddintervju med Bloomberg förra veckan hotade klimatminister Romina Pourmokhtari, L, med att hon och partiet skulle lämna regeringen om den inte levererar på klimatområdet. I en intervju med DN på tisdagen tonar ministern ner hotet och kallar det en tolkningsfråga. Hon stänger dock inte dörren fullkomligt. Liberalerna behöver känna sig trygga med vad regeringen sysslar med, och i nuläget gör partiet det, säger Pourmokhtari. Men skulle det ta en hel omvändning och någon part skulle bryta mot det vi är överens om i avtalet? Behöver man omvärdera samarbetet?